I museihallen i Anten står denna blekgula klenod med en separator från Alfa Laval och en resväska på bagagehyllan. Blekgul färg, det skrämmer dig kanske och för tankarna till Bibelns uppenbarelseboks 6:e kapitel med de 4 ryttarna och döden som sitter på den blekgula hästen. Denna rälsbuss körs dock inte av döden, som ett annat spöktåg, till exempel Silverpilen till Kymlinge. AGJ Y01P 102 heter du sedan många år. Men en gång i tiden så hette du NKLJ Y01P 52. Du byggdes 1948 av Hilding Karlssons mekaniska verkstad i Umeå. Och det gick så långt att din front, eller om det nu var någon av dina normalspåriga kusiners, till och med kom att bli loggan för företaget. Tänk, du byggdes ju för både 891 mm spårvidd, 1067 mm spårvidd och 1435 mm spårvidd. Du är byggd efter andra världskriget, men du utstrålar 1930-tal. Men du utstrålar också enkelheten och knappheten som är faktiskt rådde under kriget. NKLJ, Nordmark-Klarälvens järnvägar, den elektrifierade trefotabanan i Värmland. En bana som under alla år den existerade ägdes och drevs av Uddeholm aktiebolag. Det var ändå tur att dessa rälsbussar kom på 1930-talet, då de ju kunde ersätta personalkrävande ångtåg, där ju både lokförare, eldar och tågbefälhavare behövdes. Nu kunde en rälsbussförare ersätta 2 av dessa personer på trafiksvaga linjer där det räckte med att köra en ensam rälsbuss för persontransporterna. NKLJ använde denna rälsbuss i persontrafiken fram till 1956, då Uddeholmaren, den modernare motorvagnen, ersatte denna, och sedan stod rälsbussen som reserv för Uddeholmaren fram till 1964, då persontrafiken helt lades ner på NKLJ. Annars var det ju mest godstrafiken som var mest central på NKLJ, och då handlade det ju om resor för Uddeholms bruk. Resor som genomfördes ända fram till järnvägens slutgiltiga nedläggning 1990. När persontrafiken försvann på NKLJ, då skänktes denna rälsbuss och ett tvåaxigt godssläp UF2P 72 till Anten Grävsnäs järnvägs föregångare, Stora Lundby järnvägsmuseum. Släpet som står i ett förråd, det är inte renoverat för utställning, men det är ju bussen. Denna smalspåriga rälsbuss är unik idag, då det bara finns 2 bevarade exemplar. Det andra, det står på Hagfors järnvägs- och industrimuseum. Rälsbussen, det var en klen och enkel konstruktion. Den är 13,5 meter lång, 2,6 meter bred och väger endast omkring 11 ton. Denna järnvägens lättviktare fick ändå köras i 70 km i timmen. Plåtklädd trästomme ger inte mycket skydd för åkande om olyckan skulle vara framme och rälsbussen krockar med ett ångtåg till exempel. Och bussarna kunde lätt brinna, eller så åt rosten upp dem. Om inte skrotfirmen hann före förstås. När dessa rälsbussar började ersättas av modernare motorvagnar under mitten av 1950-talet. Slickepinnarna här markerar vilken ände av rälsbussen som betraktas som framänden, vilket i detta fall som oftast är motoränden, som även kallas A-änden. Men det tvistas inom järnvägskretsar om slickepinnarna ska benämnas framändesskärmar eller A-ändesskärmar. Här ser vi en kassaapparat som ska installeras. Förarmiljön, den är ju rätt enkel, men växlingen, den är inte så enkel, med 2 växellådor. En för fram- och backläge och sedan en manuell osynkroniserad 4-växlad växellåda som kräver dubbeltramp. Detta är ju speciellt jobbigt när man kör den från B-änden
och kraften förs över med långa stänger till växellådan. Den raka dieseldrivna 8 från Scania finner vi under huven. Och här på golvet finns det en kopplingspedal och en tuta. Och föraren håller tryckt med vänsterhanden på gasen och högerhanden på bromsen. Gasen är förresten även ett dödmansgrepp som ju inte kan släppas under gång, för då nödbromsas fordonet. Det är förbjudet att uppehålla sig i förarhytten varifrån fordonet manövreras. Men trots detta var det vanligt att barn fick åka i förarhytten och sitta på motorn och titta ut. Det finns till och med små pallar i hörnen av förarhytten där barn säkert kunde sitta under färd när det en gång begav sig. Men det är helt okej att sitta i antingen kupén för rökare eller den för icke-rökare. Toaletten, den är inte stor. Men såväl det stora som det lilla hamnar ju direkt ner på spåret i alla fall. Man sitter fint i dessa bekväma säten och det är lätt att somna till när rälsbussen gungar fram på en mindre smalspårig järnväg. Detta är ändå en riktig rälsbuss. Och det byggs faktiskt en smalspårig rälsbuss av denna typ igen idag. Ja, inte på Hilding Carlssons mekaniska verkstad i Umeå. Den är ju försvunnen sedan decennier. Utan på GHJ i Hässelby på Gotland. Det ska bli en replik av rälsbussen. Och denna ska bli Gotlandsröd till färgen. Som rälsbussarna där på Gotland en gång var. Denna buss var förresten också tidigare målad i andra färger. NKLJ-färger i rött och blekgult. Nej, bussen ska inte gå idag. Och inte imorgon heller. Så nickeljärnbatterierna, NIFI, behöver inte laddas idag. Och dieselnivån i tanken behöver inte heller kontrolleras. Bussen ska stå här, liksom många andra dagar, i väntan på någon dag med specialtrafik på AGJ. Men tills dess så står den bra här i utställningen med en separator från Alfa Laval och en resväska lastade på bagagehyllan.